Klart. Ett. Två. Kör. Och där är de 13 ekipagen iväg. Ledningen tar nummer 1, Klaxon Face, för haft galopp för nummer 7, Orcas Back. Ett Klaxon Face har i ryggen 2, Orson. Snabbt fram via andra spåret 6, Cinnemon. 6, Cinnemon. Konrad Loga försöker komma ner rygg på ledan och där fanns det plats. Som tredje på innerspår, 2, Orson. Fjärde invändigt, 6, Abra Dimanche. Som femte häst på innerspår, 3, Nest Mile Hanover. Som första häst i andra spåret, 5, On Hold. Andra utvändigt, 4, Daro Later. Strax upp till passering 500 meter. Vi passerar dem på 1.16,4. 1, Klaxon Face. 8, Cinnemon. 2, Orson. 6, Abra Demange. Utvändigt ledan, 5, On Hold. Andra utvändigt, Daro Later. Femte invändigt, 3, Nest Mile Hanover. Tredje utvändigt, nummer 11, Global Manhattan. Fjärde utvändigt för nummer 10, Amour Rabid. På dennes insida, nummer 9, Avanto. Fältet avslutas invändigt av nummer 7, Orca Spack. Och utvändigt av duon 13, Rock Bourbon. Och 12, Nino Koger. Inga rörelser i kön. Kristoffer Eriksson fortsätter att köra i 16 tempo där framme. Vi öppnade första varvet på 1.16,3. Och nummer 1, Klaxon Face, har 1500 meter kvar till mål. Då avancerar Rickard Fonstedt framme med nummer 11, Global Manhattan. Ger då andra utvändigt åt nummer 5, On Hold. I rygg på ledan 8, Cinnemon. Tredje invändigt 2, Orson. Tredje utvändigt, Daro Later. Fjärde invändigt, Abra Dimanche. Femte invändigt nummer 3, Nest Mile Hanover. Fjärde utvändigt 10, Amour Rapide. Vi öppnar de första 1500 meterna på 1.16,1. 1, Klaxon Face i smål trevlig stil ger sig då ut på sista varvet. Har i ryggen 8, Cinnemon. Utvändigt ledan 11, Global Manhattan. Andra utvändigt 5, On Hold. Tredje invändigt före 2, Orson. Fjärde invändigt 6, Abra Dimanche. Tredje utvändigt sitter återigen Anders Vanstedt nu bakom nummer 4, Daro Later. Fjärde utvändigt för 10, Amour Rapide. Sjätte invändigt nummer 3, Nest Mile Hanover. Fredrik Persson försöker det från kön med nummer 12, Nino Koger. Vi öppnade strax 2000 meter och vi öppnade dessa på 1.16,1. Kristoffer Eriksson, han grillar sina konkurrenter illa med nummer 1, Klaxon Face. Det är faktiskt tre hästar som har ryckt åt sig några längder när vi strax har 400 meter kvar till mål. Galopp för nummer 5, On Hold, säger samtidigt som 1, Klaxon Face. Schabblar med aktionen och galopperar. Galopp för nummer 1, Klaxon Face. Där bakom har vi nummer 8, Cinnemon. På utsidan av nummer 11, Global Manhattan. Taktar och smugit fram nummer 10, Amour Rapide. 8, Cinnemon, 11, Global Manhattan. Omer Rapid längst ut, längst in, nummer 3, Nest Mile Hanover. 3, Nest Mile Hanover, 8, Cinnemon. Amour Rapid, det är 3, Nest Mile Hanover. Thomas Urberg, dubbel till jul, Nest Mile Hanover. Diskvalificerade nummer 1, Klaxon Face, nummer 5, On Hold.
Lopp 8 vann nummer 3, Nesmil Hanover och Thomas Urberg. Det är en häst som tränas av Sten Juhl. Ägare gör stall Kenzo i Danmark och hästen är uppfödd i Danmark. Tvåan var nummer 10, Amor Rapid, Johnny Takter. Och trean var nummer 8, Cinnamon Conrad Lugauer. 3, 10, 8. Lopp 8, vinnaren Nesmil Hanover. Återigen konstellationen Juhl Urberg. Grattis, nu är nog Juhl nöjd med dig. Idag är han säkert nöjd, tror jag. Jag såg inte vart du satt. Jag satt i fjärde femte på invändigt hela vägen till 600 kvar. Hur är du artig sedan du fick luckan? Ja, jag gick med först Johnny i tredje spår, sen så fortsatte jag invändigt istället 300 kvar, så att jag kom på open stretch. Han kom ju rätt fort efter slut. Vad visste du om hästen innan? Du har ju kört han sist i Halmstad, där var tvåa med han. Ja, det är en fin häst som behöver några lopp och komma igång här nu på året, och det har han fått nu, och han gick ett jättebra lopp idag. Stort grattis. Tack så mycket. Tre Nesmil Hanover ger 9,6.